Kanske är någon som skrapar någonting, sen är det någon som plingar. Musse Pigg på camping är en av de populära inslagen. Och så här låter det ju när Långben lämnar förarsätet för att glufsa majs. Som ljudeffekt till det här smaskandet har man alltså lagt på ljudet från en klassisk skrivmaskin. Jag tror det är piano. Det är en plingklocka! Pling, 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 pling! Bilen. Majs som knaprar. Eller så river de träpinne och så plingar på någonting. Eller så skrapar de. Jag kommer inte på något mer, fast jag har sett den så många gånger.